Dino heter jag. Jag har jobbat som bagare sedan 1994, som bagerilärare sedan 2005. Jag kom till Sverige 1992 från Bosnien med båten till Ystad. Så bodde jag i olika delar av Sverige som Stockholm, Vilhelmina. Och jag har jobbat i bageribranschen nästan hela tiden. Som lärare har jag jobbat i 22 år. Det är så spännande att jobba med gymnasieelever när de kommer ens dag 1 och så ska man lära dem vad är en kniv, vad är en palett, vad är en kavel. Och sen 3 år senare så kommer de att lära mig. 50% av min kunskap jag har fått från mina elever som har kommit med nya grejer hela tiden. Och det tror jag det är någonting som är det bästa sättet att utveckla sig. Jag heter Teodora Dejanov. Jag kommer från Serbien där jag är uppvuxen. Jag har bott där i 8 år. Så kom vi hit. Det var lite jobbigt i början. Jag försökte alltid hitta någon som kan prata samma språk som mig så att jag inte behöver testa på engelska eller svenska. Och då var det också lite konstigt att hitta sig själv för att man visste inte vart man skulle vända sig. Teodora och jag vi har haft en liknande resa. Jag ser mig själv i henne, i hennes envishet, i hennes talang. Och jag ser en riktigt fin bagare som kommer lyckas med det här. Jag tror både jag och hon har hamnat på ett rätt plats. Har vi kakao? Kakao. Jo, vi har. Margarin, socker och ägggula behöver vi. Vi har ägg. Ja, har vi smör? Eller margarin? Vi behöver köpa. Margarin ska vi köpa, florsocker, mjölk och kakao. Ja. Ja, men bra. Vi får låsa. Jag ska låsa. Det är jättemysigt som du är hemma och jag är jätteglad. Jag har saknat dig också. Ja, jag saknar dig. Det var länge sedan vi träffades. Ja, precis, jag vill säga också. Det var länge sedan. Går bra med SL-provet? Det går faktiskt bra, men jag har en sak som jag måste fråga min lärare Dino. Ja, han är min favoritlärare. Ja, jag tror att du är hans favorit också. Lärare får inte ha sina favoriter. Ja, just det. Men så vi ska göra lite wienerbröd och kanske lite croissanter. Det är till de här kavlade degar. Vi hittar på lite olika mönster och smaker. Okej. Det ser lite större ut än vad det har varit. Jo. De har flyttat blommorna. Vad är nästa på listan? Mjölk och margarin. Och sen margarin. Ta den stora. 2 sådana. Vi behöver... Den här är choklad. Det står klassisk. Choklad. Min mamma hon gillar att laga mycket mat. När vi kom först till Sverige då försökte hon blanda i oss i köket. Vi hjälper till och då fick vi alltid sitta och titta på, pilla på degen eller mjöl. Så det minns jag att vi hjälpte henne väldigt mycket med. Men det är första gången att jag hjälper dig att göra Barbie-tårtan. Jag åt bara. Ja. Jag upplever att de yngre är så otroligt intresserade. De är intresserade, nyfikna och de vågar bryta gränser. De hittar nya kanaler och de jobbar på ett annorlunda sätt. De tar vår bransch framåt, väldigt långt till och med. Jag gillar att skapa saker. Jag gillar att hålla på med mina händer. Jag gillar känslan av degen och lukten efter att det kommer från ugnen. Men också smaken. Och det som gör mig mest glad är när andra får smaka på mitt bakverk och se deras glädje.
Jag önskar öppna mitt eget någon gång i framtiden. Men det här är ändå lagom för just nu. Doften med nybakat bröd, alltså jag blir bara hungrig. Jag vill äta upp det. Man känner inte av det varje gång, men det känns varmt i kroppen. Man blir glad. Det är bara det jag kan säga. Just ett nybakat bröd fyller ju en hel atmosfär, kan ju fylla ett helt rum. Jag vill inte helt utan att mäklarna ber de som ska sälja lägenheter att de bakar innan det är en visning. För man får en hemtrevnad, någonting säkert, någonting man känner igen. Många bagerier har precis samma bakelse. Prinsesstårta, Budapest, Napoleon eller bara kanelbullar, croissanter. Och det är, alltså visst, alla gör det på sitt eget sätt och det smakar inte likadant överallt. Men jag vill öppna eget där jag kan göra bakelser från mitt eget hemland. Så att jag kan bjuda andra människor att smaka på något nytt. Men samtidigt att de ska känna sig hemma med själva lokalen och hur det ser ut. Att de trivs där och vill komma tillbaka. Ja. $100 gram av varje? Ja. Det var länge sedan när vi gjorde tillsammans så jag glömde. Ja. Du gjorde så... Stökigt. Ser det bra ut? Jo, det är bra. Ja. Och så häller man inte på bänken utan man försöker ha det i... Typ. Det är bra. Och faktiskt, jag tror att den här köket är för liten. För oss båda. Kexen. Det är det som gör tårtan så god. Allt. Det här är en hemlighet som ingen får se. Du vet, jag ska träffa Dino imorgon. Jag träffade Dino när de hade studenter. Inte innan. Jo, på pappas begravning. Fick du träffa honom först? Ja, just det. Han var på pappas begravning, men kanske jag glömde bort. Min pappa, han tyvärr gick bort för 2 år sedan. Det var sista termin. Hon var borta 2 dagar. Hon har inte hört av sig första dagen där. Och hon är alltid i skolan. Hennes bästa väninna kom inte till skolan heller. Så alla började undra vad det som har hänt. Sen när hon kom och hon ville berätta själv. Det är så sorgligt. Hon har alltid varit sån här som vill mer än alla andra där. Hon var jättenoggrant med alla. Hon hjälpte alla hjälpte henne. Och vi behövde hjälpa halva klassen också. För de älskar henne. Det är svårt. Jag hade tappat bort vilja och jag hade tappat bort hjärnan och kärlek för det jag gör. För att han var ju ändå en stor del av mitt liv. Han var en väldigt stolt pappa. När jag ska ta ESL-provet, jag tror han är jätteglad när han tittar ner på mig nu. Sen kom hon tillbaka och kämpade till slutet. Att hon ska få bra betyg, att hon ska klara sin yrkesprov. Jag är väldigt ledsen att han inte kan vara här och se på mig. Men... jag saknar honom, men jag vet att han är väldigt stolt. Just nu är vi på väg att förbereda en deg som Teodora och jag kommer att testa igenom inför hennes gesäll. Degen är baserad på mjöl och jäst, smör, salt och socker. Den som är viktig med croissantdeg är att hålla kylan hela tiden under 8 grader. Jästen ska inte komma igång innan den börjar på riktigt jäsa den. Sen kommer jag att testa. Den är klart.
Det är den. Jättefint. Gesällen är i grunden att ta ett bevis att du är klart som ett bagare eller konditor. Provet är ganska avancerat, både teoretiskt och praktiskt. Den torra luften suger upp fukten från degen. Det bildas en skorpa och jäsning där. Och den behöver lite värme och kärlek som alla andra, så vi kommer det stå kanske en kvart. Gesällbrev är ett 150 år gammalt bevis av yrkesskicklighet, och jag är jätteglad att Teodora kommer att ta den. För hon har en yrkesfärdighet. Vi vuxna tror inte tillräckligt mycket på dagens ungdomar, för jag tror också vi måste ändra oss i det här. Det är någonting som är vår framtid, är de som kommer att ta hand om oss och baka vår bröd när vi blir gamla. Det känns som att det är lite för mycket och sen där nere är det lite för lite. Jättebra! Bra jobbat för det. Den snabbaste tårta vi gjorde någonsin. Ja, faktiskt. Hej Tino! Hej. Hur är det? Välkommen hem. Tack så mycket, jag har saknat dig. Ja, bra. Ja, Jag det är saknar dig faktiskt också. bra. Tänk när du var här första dagen och sen kommer du klättra hela vägen ut. Ja, det ska jag göra. Är du nervös? Lite. Ja, det ska vara alltid lite nervös. Det betyder att du bryr dig om detta. Ja, såklart. Det kommer du. Det enda som du ska tänka med kavlade degar är att du har en kyla som är viktig. Att jästen ska inte komma igång. Så det måste alltid vara under 8 grader. Självaste degbiten där. Okej. Tajma den rätt, men var försiktig när det går in i kylen eller frysen eller hur det jobbar. Vi kommer ha 1 kilo smör på den efter kylningen. Ja. Ja, det känns som igår. Det är inte mycket som har hänt för... Ja, men det är lite... kommer positiva tankar. Känn på den. Den har börjat stelna här. Så den Ja, kommer på bli... kanten. Ja, men den är bra där. Så... Du ska tänka på smöret. Smöret får inte spricka. Smöret är klart när du drar den i linjen här. Då kan du börja med degen och dela den. 250 gram. Så in med den i maskinen. Ta ungefär 20 gram. 20 gram kakao. Ja. Det som jag är mest orolig för på det här gesällprovet är egentligen laminerade degar. För det är en deg som vi ska göra 4 olika bakverk på. Alla ska väga lika mycket och se ungefär lika stora ut. Det är väldigt svårt för mig att veta hur stort ska jag kavla ut den här degen och tunt för att jag ska få 20 produkter av den här sorten, 20 produkter av den sorten och 20 produkter av en annan sort. Det är inte bara att tenta av någonting, utan du måste kunna bevisa att du praktiskt fixar allting. Tyvärr är det ganska så många som misslyckas i sitt praktiska prov på gesällprovet. Och det beror på att det är svårt och det är tidspressande. Man har vävt in en hel del moment som är avancerade och ska spegla ett normalt produktionsdag på ett varierat bageri och konditori. Och man har också vävt in tidsaspekten, det vill säga att du ska hinna producera de här produkterna på en specifik tid och vara då i den meningen lönsam helt enkelt. Så det är många betydelser av det här gesällprovet och gesällbrevet. Det bevisar väldigt, väldigt mycket vad personen i fråga kan och vad den har åstadkommit. Det är en stor dag för mig idag. Jag ska ta gesälldiplom idag. Man ska stötta elever oavsett situationen. Att stötta henne genom gesällbrevet och hjälpa henne att ta sig igenom provet är en grej. Men att ta sig en livskriser. Och jag är jättestolt att hon har klarat detta. Teodora har kämpat jättemycket att nå det. Hon gör det här för hela sin familj, för sig själv, för
sin pappa. Hon kommer gå starkare av det här. Dino, han påminner mig väldigt mycket om min pappa. När han skulle skratta eller när Dino skulle säga någonting, då kände jag igen min pappa där. Det var lite jobbigt, men det var också lite skönt. Dino var alltid där för mig. Även ifall lärare inte får ha sina favoritelever. Jag vet att han kollade mig som sin egen dotter. Det kändes väldigt skönt att han var där och att jag har någon som jag kan luta mig mot. Ja. Ett gesällbrev symboliserar ju verkligen att här är etiketten, här har du beviset från branschen att du är duktig. Du är en gesäll, du ligger högt upp i din kompetens. Vi aktar dig och du är väldigt, väldigt aktad i våran bransch helt enkelt. Det är vad det här gesällbrevet betyder. Hej och varmt välkomna till 2025 års gesäll- och mästarutdelning. Gesällutdelning går här i Kronhuset i Göteborg. Theodora Dejanov.